så det kan hända liksom att det är länge, ja, det ser betydligt stabilare ut i hennes attack mot flankan. 6:54 om jag hoppet så lika en ökning in, men en stabil hoppning, verkligen offensiv mot flankan. Hon men det känns som att hon har längre i kroppen, säker i sin ansats och väldigt säker plankträff, så ett riktigt långt hopp under kvällen här i Sollentuna. Mm. Erika, ja, det är alltså stabil över 6:50 igen. Det är ju längdhoppet och stavhoppet du följer, där de är uppe på 4:50. Michaela Meijer hoppar, men river det första försöket till Michaela Meijer, Martina Skogs och Angelica Bengtsson, som är kvar i stavtävlingen här. Friidrotts Grand Prix i Sollentuna. Och det spelas även Superettan fotboll ikväll. Spelas det mellan Värnamo och Varberg, och det är ju 13:e placerade Värnamo som tar emot det 4:e placerade Varberg då. De spelat ungefär 8 minuter och det står fortfarande 0-0. Och i Sportextra följer vi också SPCC från Mantorp. Ted Björk tog hem det första hitet ganska så komfortabelt. 20:09 är det dags för andra.